märkte ingenting. Så det? Hej, vill du också ha glass? Ta och sitta här och äta glass. Åh, så gott. Är den kall? Är glassen kall? Är den kall? Vad är god. Morfar fick smak. Vi kan väl i alla fall kasta lite stenar. Ja, här. Hörru, här har vi en massa stenar, titta. Lumpsa iväg kan vi göra med dem. Ut i vattnet. Ut i vattnet. Lums. Oj, hatten åkte på sned. Jag tar morgon istället. Oj, så.